Mario, du kommer gå omkring i stan så du ser svampar och grejer. Så ja, det är klart det kan påverka liksom. Så det finns lite olika teknologier bakom pistolspelen? Ja, det är råflummigt. Det här är Thomas och han är arkadspelare och arkadägare, stämmer det? Ja, det stämmer. Men vad är ett arkadspel då? Det är ett sånt där, ett spelkabinett med dator i och en tv-skärm och så någon typ av kontroll. Är det grejen att du aldrig har vuxit upp typ? Är det därför du samlar på arkadspel? Nej, det är det att jag har vuxit upp. Jag fick aldrig göra när jag var liten. Då hade jag aldrig fått göra det. Så när man växer upp då får man göra vad man vill. Så nu gör jag det här. Här står de här enorma möblerna. Mm. Går du och putsar dem, underhåller dem, smörjer dem? Hur funkar det? Köper något begagnat eller något kretskort till exempel så kan det vara jättedammigt. Och då diskar jag det. Jag plockar av alla chip, jag skruvar sär det, blåser rent det. Gör ordning ett fint ljummet bad med diskmedel. Ta bort alla löstagbara grejer, försiktigt sänker ner det i vatten, tvättar det. Snabbt som fan torkar av vattnet runt etiketterna om man vill ha kvar serienummer och sådär. Så det här är som en liten dator liksom? Ja, men det är datorn. Det är det som är datorn. Det är det enda som är datorn i det spelet. Man får öppna den här myntluckan först. Ja, just det, myntluckan. Går du inte att lura den här? Går du att lura myntluckan? Inte den här, inte de här nya. De äldre kunde man fiska i. När jag ser det här kan jag ju förstå att folk kanske inte har arkadspel hemma för att spela. Det är ju inte som att byta en kassett. Nej. Men det finns, jag kan visa fast man kör ju CD-ROM nu, Thomas, även om du visste det. Jo, ja, men jag tänkte på gamla tv-spel. Ja. Då plockar man ut så här det här spelet, och man kan kalla det för kanske kassetten. Är alla de där kartongerna fulla med kretskort? Ja. Hur många kretskort är det? Eller du säger så här, hur många spel är det för att vi ska... Det är väldigt många spel. Jag har kanske 160, 170... Ja, hela tiden nya. Sen har jag dubbletter, kanske 200. Vilka spel är bra då? Liksom? Det som jag skulle fråga dig, vad är en bra tavla? Så att du går till ett museum, konstmuseum, och så står det en massa tavlor där. Vad är en bra tavla? Men skulle du jämföra arkadspel med konst då? Ja, men det är konst. Jag samlar på konst, det jag samlar på. Det är som tavlor, som Picasso eller... Chagall eller vad som helst. Men vad tyckte du om den här ratten? Jag säger att den är skitbra. Ja, men det är klart. Det är min ratt. Den är alltid, mina rattar är bäst. Jag tar hand om dem, det är därför. Det får man göra, vet du. Det är klart, Pitt, du... Depån där. Jag var hemma hos Thomas här och Thomas är typ Sveriges mesta arkadspelare. Dessutom är han skitduktig på att spela såna grejer. Jag kommer stanna hela dagen här. Tack så hemskt mycket för att jag fick vara här och lira alla dina spel. Varsågod. Hej, hej. Tre oförglömliga C64-spel. Nummer 1. I detta charmiga spel tog spelaren rollen som kiwifågel i äventyr på Nya Zeeland. Nummer 2. I Spy Hunter kördes en specialbyggd bil i jakten på bovar och banditer i vansinnes fart på motorvägarna. Nummer 3. Den största förebilden till alla moderna skateboardspel som tog fasta på uttrycket skate or die. Right now, this is what four kings need to do. Rush going on here for, and there's the first kill. Dark SK killer headshot Fisker gonna start things off right. Counter-Strike. Bland terrorister och poliser så sitter smällfeta ungdomar och proppar i sig blandgodis och joltkola för att bli världsmästare i dataspel. Det här är jättekonstigt. Men här inne så håller de till. Grabbarna som är världsmästare i Counter-Strike. Man
Man spelar dataspel och vinner stålar. Är det det går ut på? Ja, ha lön, ha sponsorer, resa runt världen, träffa fans. Helt galet. Tusentals folk som bara kommer till flygplatsen och kramas och bara säger att de älskar dem. Och... Nej, det är helt sjukt. Massa media överallt, intervjuer hela tiden. Man får inte en lugnstund när man väl är ute, utan ibland vill man bara gå upp på hotellet och lägga sig. Men det är värt det i the long run, helt enkelt. I Korea är det tufft, för där har de två tv-kanaler som sänder liksom dataspel och kanske-matcher live. Och där har de liksom, där har de Arne Hägerfors som sitter och snackar om liksom för innan matchen, bara vem kommer att spela vad kör du taktik. Det är som hockeykväll fast det är dataspel. Och det är riktigt tufft och det kommer mer och mer hit. Det finns två tv-kanaler i Tyskland nu som börjar bli stora. Och ja, det är väl bara en fråga tills det kommer liksom på vanligt tv hemma också. Och det är då jag tror att det kommer, eller då det kommer bli riktigt stort. Hur går det till? Kan jag vara med liksom? Ja, det är lite olika. Det som är OS då, som heter World Cyber Games, där kvalar man i sitt land. Och det bästa i varje land åker vidare till finalen, som är i San Francisco i år, som vi åker dit, som vi sticker till på tisdag. Sen finns det ett som heter CPL, som är Cyber Athlete Professional League, och där behöver man egentligen bara pröjsa för att komma dit. The legacy of domination continues. Vad hade vår generation gjort med sin fritid utan er? Oavsett om vi bara spelat lite eller kanske massor, så kommer vi aldrig glömma gamla kompisar som Super Mario och Donkey Kong. Men hörni grabbar, kom ihåg, tv-spel, det är viktiga grejer det. Men det finns andra viktiga saker också. Som science fiction till exempel. För det kommer nämligen Samantha handla om nästa vecka. I nästa avsnitt.